God morgon, mina kära vänner. Egentligen så har jag jättemånga planer idag. Men jag kommer inte kunna genomföra dem. Den här veckan har inte gått som jag tänkte alls. Det blir några dagar där jag inte har kunnat göra vad jag skulle. För att jag har ju mitt problem med min smärta. Jag ska inte vara så. Då blev inte saker gjorda som skulle bli gjorda. Så att vi får planera om dagen. Och idag så blir det mer fokus på saker som faktiskt behöver bli gjorda. Jag har prio på två saker egentligen. Handla mat, för vi måste ha mat. Maten är slut. Och nummer två, städa. Ser inte fram emot det. Jag äter en liten risifrutti. Igår gjorde jag och Sebbe en livestream där vi testade snacksnyheter. Så vi har en del så här öppnade grejer i kylskåpet. Så jag försöker äta upp det innan det blir dåligt. Jag tänker att vi kör en produktiv slash chill dag. Jag håller på att få en finna här. Det gör skitont. Vi har fortfarande mina föräldrars bil. De ska hämta den imorgon. Den här är så himla mycket mer high-tech än vår bil. Liksom kolla på denna bara. Och sen, om man kommer in här, nu får ni en biltour på en bil som inte är vår. Ja, den andra är inte vår heller för den delen, men ändå. Kolla, här är så här skärm. Och här är mycket mer liksom high-tech här också. Den är sexväxlad. Där är backkamera. Och det är en sån här man trycker på start istället för liksom nyckel man vrider åt. Så man har den där. Så där bara. Fint, fint. Vi ska byta tillbaka. Det är så high-tech så jag hittar inte ens baken till att dra fram stolen. Vi ska byta bil imorgon. Mina föräldrar kommer med bilen vi använder. Och så ska de få tillbaka denna. Ja. Så har vi den andra igen. Sebbe sa någonting om att de här sprutorna inte funkar på denna bilen nu heller. Jag tror det är, jag ska testa nu. Men jag tror i så fall det är det här jävla trädet som parkeringsbroms aktiverar. Men just det, man skulle trycka på den. Nu är den av. Det där ger mig så här. Jag litar inte på parkeringsbromsen. Alltså, att det är en knapp. Det ser en pinne man drar i. Det känns liksom inte okej. Nej, men jag sa att de inte fungerade. Och det gör de inte, nej. Alltså, jag tror det är så att det liksom... det faller ner så mycket alltså sörja från trädet som går in i de här, så det kan inte komma ut någonting. Alltså oh my god, jag kan inte köra utan det. Alltså jag blir så jag hatar bilar. Åh, hur stänger man av den? Hur sätter man igång parkeringsbromsen? Åh. Oh my god. Varför ska det vara så svårt? Jag har ingen nål i denna bilen heller. Den ligger den andra. Inte för att jag har hjälpt de andra. Okej, varför funkar inte? Jag satt där. Jag la ner parkeringsbroms. Det stod parkeringsbroms aktiverad. Jag stänger av bilen. Jag bara lalala. Och sen så märker jag hur bilen bara rullar iväg. Ja, det är ju klart. Om den inte är aktiverad. Men det står att den var aktiverad. Det står parkeringsbroms aktiverad. Och den bara rullar iväg. Och sprutet funkar inte. Nej, jag vet inte. Jag vet inte ens vad de grejerna är. De är där. Är det de hålen där? Ja. Ja, där. Nej, för det funkar det. I början. Och sen så bara, vad var det, tostes? Ja. Så kom du upp lite. Och sen bara sutade. Ja, för jag har testat nu. Det kommer ingen nej, det bara, rinner ut typ. Det är mycket billigt. Ja.
Blir det så kallt här? Nej. Men ta den. Ska vi köpa original eller Haribo? Ja, jag tycker de är nice. Men ska vi köpa Mariekex också bara för att testa? Vi kan köpa både. Det är lite som att vara i vanilj som hon sagt. Ja. Det lät jättebra. De hade bara choklad för det. Då blir det nog lite mycket. Ja, jag tänkte det också. Vi får testa original. Ja, men sådana goa. Okej, jag har aldrig sett sådana här. Vi har alltid en goa. Jag vet inte vad det är. Köpte allt så. I bilen. Hatar att alla kvargen är slut. Blippa den. De skulle vara äckliga. Jaså? Ja. Kommer inte den här eller? Nej, det vet jag inte. Nu fyller vi på för Rogge sa att men du behöver, kan ju hälla i mer. Ja just det var ju faktiskt. Ja. För Rogge sa att den kanske var slut så det var därför. Så att vi inte har tagit sönder en till bil. Kolla, yay! Halleluja! Jävla Rogge, han gav oss en hjärtinfarkt i onödan. Ja för att han inte berättade att den nästan att den var slut. Men hur ska han veta det? För att han sa att han det är nog spolarvätskan jag skulle fyllt på för länge sedan. Amen. Sa han. Va? Jag, nej, jag skulle sätta spolarvätskan och så hade cement satt i pinnen på rätt ställe och så såg inte jag pinnen, jag slog i pinnen så jag fick hela motorhuven på armen. Tror jag inte, alltså hade att armen fastnade inuti. Det hade varit som Tesla. Ja. Ja. Ja, för du bara slog undan pinnen. Men jag såg inte den. Det gjorde skitont. Det var ju typ jag inte hade fingrarna där också. Ja, aj. Mm. Ja, det var tur. Det var så väl att det låser sig också. Ja. Jag glömde ta upp gratängen jag skulle ta upp i morse. Så jävla typiskt. Så jag gör det nu innan jag glömmer bort det igen. Potatisgratäng. Så jag ska ha det i sin lunchlåda. Vi har haft den i frysen så den behöver tina till... Morgon. Sebbe fick följa med och handla för jag vågar inte ta bilen själv för jag litar inte på parkeringsbromsar. Vi misstänker att jag typ så här, alltså tog upp vad heter det? Kopplingen typ för sent. Så att det var därför den typ så här avaktiverar sig igen. Men jag vågar inte lita på det så Sebbe fick köra. Här är allt vi handlade i alla fall. Massa till nästa vecka och till helgen. Vi ska äta svamp, egentligen kantarellpasta. Men det är så jävla dyrt med kantareller. Vi köpte lite ostronskivling för att blanda ut det mer. Nästa vecka ska vi äta taco. Så vi köpte massa till det, liksom ja, grönsaker och så. Det ska vara goda. Värt oss original. Sockerfri. Mums. Mums. Den ska få stå där i 5 minuter. Sen ska jag äntligen äta. Alltså såna där koppar är så sjukt goda. Jag har släppt ut barnen. Så där har vi Selma. Där har vi Siri. Kolla så stor den har blivit. Den har växt sjukt mycket. Fint väder idag. Här har vi denna. Typ på lite ketchup. För att få lite grönsaker. Ska vi testa. Mm. Jag brukar köpa såna här... snackpots när de är på extra pris och så lägger jag dem i vår sån här överlevnadslåda. Så roterar jag liksom för att de håller ju länge men inte hur länge som helst. Så jag bytte ut de nya mot de gamla. Så den här, de ser inte ut så här mer designen för det här är en äldre variant. You know. Reggie was,
Jag har hunnit komma en ganska bra bit på boken. Jag vet inte hur bra ni ser, men det är inte jättemånga sidor kvar. Men klockan är nästan 2 nu. Så jag ska faktiskt ta och börja städa, för jag måste göra det. Jag har skjutit upp på det en jävla massa för att jag vill inte. Här ligger en väldigt söt en. Ja. Är du trött? Är du trött idag, Siri? Ja. Städningen är äntligen klar. Klockan är 4:15. Så det är en stund tills vi ska börja göra middag. Så jag tänkte faktiskt att jag ska ta och läsa lite till. Alltså Selma har följt efter mig överallt. Hon har klättrat på mina ben. Hon har inte lämnat mig i fred en endaste sekund. Vi får se hur långt jag hinner komma. Vi köpte så här lite lyxigare pasta, för vi tänkte göra lite finare middag idag. Lite lördagsmiddag, så vi har såna här. Som är lite så här, ja, de är mycket tunnare än vanlig spaghetti. Det såg faktiskt väldigt gott ut. Ja, det såg fantastiskt bra ut, eller? Vad tycker vloggen? Finns något bättre än pasta? Nej. Det skulle vara kul då. Nej. Nej, skoja. Det var gott. Inget bättre än pasta. Ja, det var gott. Jag tror jag vill ha lite mer salt på då. Ja, same. Vi håller på och ser på Paradise Hotel. Vi kollar på det när vi åt och nu ska vi se ett avsnitt till. Men jag kommer på att jag började lägga in tvätten i torktumlaren också. Och började överväga alla sina livsval. Visste inte vilken tjej jag skulle... Nej, du ska inte grilla. Vi ska göra en grej som vi har sett på TikTok. Så här s'mores i airfryer. Jag såg det typ... Ja, det var ett tag sedan. Och så snackade vi om det förra helgen. Men då, ja, hade vi inte köpt grejer till att göra det. Så nu när vi var handla så köpte vi mjölkchoklad. Vi köpte marshmallows. Och sen, man ska lägga det här i airfryern. Och sen så ska man liksom ha chicks till det här och typ doppa i. Och vi snackade om detta igår på livestreamen, vad vi skulle ha för chicks. Så vi köpte sån här Brago.
Och sen så köpte vi guldmarie. Så får vi se vad vi tycker är godast. Man ska ha den på 200 grader. Vi ska lägga ner bakplåtspapper. Alla har sådana på rad. Som är formade efter... Ja. Febbe underhåller barnen. Så ska man lägga ner marshmallows. Gömmer du dig i kantin? Sen var jag dig. Och hon springer. Så söt. Alltså jag är så himla taggad på att testa det här. Alltså Selma och Sebba brukar leka så himla mycket. Och så jagar de andra. Alltså fångar Selma honom, biter honom i benen och sånt. Tycker hon är kul. Oj, där kom Siri. Gillar mig. Hon sa bara, du är för Selma igen. Nej. Jo. Vad gullig. Oj, är det kvar att jag som busar? Hej. Nu tog han vägen. Nej, hon är jävla sabbe. Kan du göra det? Hon är inte titta. Och så ska vi lägga ner choklad. Hur mycket choklad tror du jag ska ha? Tubba. Så här mycket choklad la jag. Så sätter vi in denna. Så kör vi 5 minuter. Så det ser ut då. Jag googlade runt lite. Och ett recept som jag hittade. Där stod det 200 grader 5 minuter i airfryer. Så vi får se. Vad jag har märkt så är inte vår så... Alltså den verkar vara lite mindre kraftfull än många andra airfryers. För ibland har jag följt andra recept så har sakerna liksom inte blivit färdig på den tiden som... De har stått i recept, så vi får se hur de ser ut. Men de ska ju heller liksom inte bli allt för tillagade. Här är en buse. Här är en buse. Jag såg att det var någon som gick ut. En som har span på någonting. En fågel är det nog kanske. Eller en ekorre. Den plingade precis. Ska vi se. Oj. Ja, det där är ju inte färdigt. Det känns typ som chokladen har blivit tillagad. Vi testar. Oj, den gick sönder. Men jag fattar inte, hur blir det inte så chokladen smält? Men den har ju blivit tillagad. Och då smälter den inte. Den ska ju inte varit inne så länge. Nej. Men det var gott. Mm, det var nog goda med Marie-kex faktiskt. Mm, nej. Det är bra att gå med. Vi börjar se på en film som jag tyckte var jättetråkig. Så jag bara sett filmen. Tyckte du den var bra? Jag tyckte filmen var jättebra. Ja. Så jag läste boken under tiden. Så nu har jag läst färdigt den. Jag har gråtit jättemycket. För att den var jättesorglig i slutet. Jag har kommit fram till vad jag ska ge den för betyg. Så jag har plockat fram min lilla bok här. Där jag fyller i betyg på den. Och ni kan få en recension här nu också. Alltså så här, jag hela tiden typ tänkt genom boken att jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Men jag tyckte den var väldigt seg i början. Alltså det var typ inte förrän typ genom halva boken som jag tyckte att den började bli lite mer intressant. Och ja, jag vet inte riktigt. Jag kan inte säga rolig för det, nej, passar inte. Men det var typ efter halva boken som jag mer så här kom in i den. Alltså ingenting i boken har varit förutsägbart överhuvudtaget. Det har verkligen varit så här plot twist efter plot twist efter plot twist. Vilket jag tycker om. För det har gjort det intressant att läsa. Men det var egentligen inte förrän i slutet av boken som liksom allting bara så här knöts ihop på ett jättefint sätt. Och det var jättesorgligt. Så jag har ju beslutat mig för att jag ger boken 4 av 5. Så det är ett bra betyg. Jag tycker absolut att ni kan ta och läsa lektioner
i kemi, ifall ni inte har läst den. Jag vill inte läsa hela baksidan för det är så jävla tråkigt. Men det handlar om en kvinna på 1960-talet i Kalifornien. Och hon drömmer om en karriär som kemist. Hon träffar en man. Men gud, vad händer med fokuset? Så. Och så står det, precis som vetenskapen är livet oförutsägbart. Och rätt vad det är så har Elisabeth inte bara blivit ensamstående mamma utan även stjärnan i USAs mest omtyckta matlagningsprogram. Så det händer mycket i den här boken. Och vad fan det står ju här att hon blev ensamstående mamma. Fast i och för sig. Ja. Mm. Ja, men ja. Jag tyckte den här var bra. Jag rekommenderar er att läsa den här. Eftersom jag har läst färdigt ändå nu. Alltså, jag blev så deprimerad av att det är så mörkt ljus i vloggarna. Men det här får vi leva med nu i några månader framöver. För det blir ju inte ljust förrän i typ maj. Så det är en jävla lång tid kvar tills dess. Så vi får leva med det här. Nej, vi får leva med det här deprimerande mörkret. Men jag ska... Jag ska bara lägga tillbaka min sån här bok här. Men jag ska börja på en ny bok. Oh, vilken? Mm. Så boken jag kommer att börja på nu, det får faktiskt bli Happy Place av Emily Henry. Så det blir en bok på engelska. Den här är jag taggad på. Jag vet att det är väldigt många som tycker att hon här är en väldigt bra författare. Det är väldigt många som älskar hennes böcker. Hon har ju ganska många andra, tre andra böcker som också är väldigt populära. Så det ska bli kul att läsa den här. Och om jag tycker den här är bra så är jag absolut... läsa de andra också. Ja. Det var mycket större text. Texten är mycket större denna boken, vilket är inte bra. Det var jätteliten text i den boken jag läste precis. Alltså, jag har typ fått ha boken så här uppe i huvudet för att kunna läsa. Och, alltså, jag fick ta ut mina linser också för jag grät så himla mycket. Så de blev helt fuckade. Då ska jag... städa undan det här s'mores. Ni ser där jättemycket kvar. Det här var ingen höjdare. Jag skulle inte rekommendera att göra det. Det var faktiskt inte särskilt gott. Just nu så kör jag på två telefoner. För igår så fick vi hem våra nya iPhones. Alltså vi fick dem så himla snabbt. De har typ precis släppts. Det är lite ont om tillbehör. Men jag har beställt skal också här... glasskydd. Men jag vågar liksom inte använda min telefon innan jag har det för att jag, alltså jag tappar min mobil så många gånger om dagen. Det är liksom konstant, den åker i golvet och allt däremellan. Så min gamla då har jag ju ett sånt här genomskinligt skal och det hjälper jättemycket. Och sen så har jag ju ett sånt glasskydd ovanpå skärmen som också är extremt hjälpsamt. Som sagt, jag tappar telefonen konstant hela tiden och jag har typ aldrig tagit sönder en skärm eller så. Så det hjälper väldigt mycket. Och just för att jag vet att jag är väldigt duktig på att tappa telefonen så är jag försiktig med den här nu. Jag tar liksom inte med mig den någonstans utan jag har bara den så här hemma lite då och då. Jag har typ tagit lite bilder med den och sånt för kameran är ju väldigt mycket bättre än vad det är på min gamla telefon. Men visst är den snygg. Jag fick ju den här rosa. Jag var lite så här för att jag hade sett en ultra... typ ultramarinblå eller vad den hette. Och jag tyckte den var fin också. Men alltså, rosa är min favoritfärg. Jag vet att det är många som hatar på den här rosa för att den, alltså, den är typ mer rosa lila än rosa. Men jag tycker den här är snygg. Mm. Så jag är nöjd. Det är så skönt att ha en helt fungerande telefon. Min gamla är ju sönder. Mitt ladduttag fungerar inte. Och det är ännu ett problem vi har. Att vi har inte så att vi kan ladda mobilerna. För det är andra uttag. Så vi har bara en adapter som funkar med de nya uttagen. För det är ju sån här USB-C eller vad fan det heter. Så det måste vi köpa och sen så behöver vi köpa längre laddsladdar också med rätt uttag och så till bådas telefoner. Alltså det som är det skönaste nu för tiden är ju att det är så himla lätt och smidigt när man byter mobil. Att, alltså så här, jag behövde ju bara så här lägga dem bredvid varandra och göra lite såna här små grejer och så bara allting som jag har på denna bara direkt går över på den nya.
allting bara ligger precis där det ska. Exakt allt är där det ska. Det var ju det jobbigaste för när man skaffade ny mobil. Man var tvungen att så här ladda ner allting och hålla på. Och, ja, skitjobbigt. Men nu är det så himla smidigt att göra det. Gick snabbt. Det tog typ 40 minuter. Och sen så var allting på den nya mobilen. Och då har jag ganska mycket saker. Vad är klockan? Klockan är 9. Jag tror faktiskt att jag ska ta och börja göra mig redo för sängen. Så det var allt för idag. Tack för att ni hängde med mig. Vi ses i nästa vlogg. Hejdå!